Det är det som är så roligt, att det är vännerna runt omkring som deltar. Mina vänner från Stockholm och vänner här ute på Blidö. Och det blir en oerhört stark sammanhållning och framförallt glädje. Har du upplevt några mirakel genom sången? Ja, det tycker jag absolut. Och sen har jag den inställningen. Vänta dig mirakel, och här är det ju varje gång vi träffas så händer någonting. Och kan du ge något exempel på någonting? Ja, genom Florians olika övningar som kan tyckas lite märkliga först, så händer ju så mycket saker. Och han använder ju någon slags distraktionsmodell som gör att man glömmer bort sin gamla grammofonskiva som kanske säger nej, men det här kan inte jag. Och så att det utvecklas någon väldigt starkt förtroende emellan honom och eleven, som i mitt fall då.